Ah, jag har lyft min kolibali. Ah, nej! Ah! Hohoho! Vilken tur jag har! Kan vi behålla den turen? Jag hoppas att ni tycker om den här serien Vägen till Cristiano Ronaldo. Det är alltså den här serien där jag försöker att samla ihop pengar för att få Cristiano Ronaldo. Och som ni ser på skärmen här så är det här mitt lag just nu. Vi har en del coins så jag tänkte vi ska nog ersätta min vänsterback. Och även så tänkte jag faktiskt köpa in en annan spelare här istället för Eriksen. Och så har vi provat en ny formation då. 4-2-2-2. Jag tänker vi ska prova den eftersom vi hade lite problem i den förra episoden när vi spelade i Division 3. Så jag tänkte vi ska försöka spela med den här formationen och så testar vi om det här funkar. Som ni ser där så har vi 28 000 och där är mitt rekord, och det är för att jag har spelat väldigt mycket squad battles. Jag har inte spelat någonting då online. Allt jag spelar online det lägger jag upp. Så att det är liksom det är inte missas, utan det är det som vi lägger upp på YouTube. Så de där 7 förlusterna där faktiskt, så är det 5 av dem mot squad battles mot datorn. Så det är lite större när det räknas med. Oj, jag kollade på Gomez här. 86 rated cam från Serie A. Är det värt att prova honom? Jag visste inte att han var så dyr. Han går för runt typ 15 000. Han har bra stats och så. Jag tycker det är lite för dyrt. 15 000, men jag vet inte. Jag låter er avgöra det. Ni i kommentarerna, skriv nedan. Ska vi köpa den här killen och ha honom i vårt Serie A-lag? Vad tycker ni? Det är ni som väljer. Då mina damer och herrar så köpte jag in Alexandro här på vänsterbacken. Vad han kostade? 7 och 9. Så vi har runt 20 000 kvar. Där är laget som vi ska hoppa in i. Division 3. Denna formationen. Så ser vi om vi kan försöka få en vinst. Let's go! Ska se om vi kan möta några noobs. Det är ju jag som är största nooben här egentligen. Ska ni ge mig tur idag? Ni har inte varit med på länge. Oh my days, vilket lag han har. Det här var ett riktigt köttigt lag. Ni har ju övat lite på FIFA, fast det var ju mot datorn. Jag har blivit lite mer liksom, försöker bli van lite mer i spelet och så. Så mekaniken har man ju försökt komma igång lite med. Men det är en helt annan grej att spela mot spelare. För det gör jag. Det har jag inte gjort sen innan jag blev sjuk. Så ni har ju sett där min backlinje. Köpt in Koulibaly, Chiellini. Tänker att vi måste ha ett ordentligt lag när vi går in mot bra spelare så här. Jag måste säga. Åh nej. Han är så himla snabb. Åh, vilken räddning Donnarumma. Håller oss i matchen fortfarande 0-0. Kom igen nu. Gå bra. Det blir inte lätt att göra mål på Oblak. Jag vet inte hur bra han är. Åh, det är han helt fri. Men så dålig nick. Skojar du med mig? Du är ju Chiellini. Ja, det är bra där. Mycket bra försvaret. Lugnt och sansat. Jag var så dålig på att försvara innan. Eller i början av FIFA. Men nu har jag försökt blivit bättre på det. Nej! Ja, vilket misstag. Jag hatar det spelet. Gör så. Varför gör de så? Men ni vill göra samma sak igen. Så trött jag blir på det. Kan vi hålla igång bollen? Det märks att jag inte spelar online alltså. Nej, fram målvakt. Din fattig lapp. Och vad ska vi göra mot såna här pejsigas anfallare där? Förstår inte hur han fick till den. Ja, kom igen. Yes, vi kommer tillbaka direkt. Come on. Jag märker att jag är mycket bättre på FIFA nu. Vi försvarar bättre och anfaller mycket bättre. Kom igen. Eller så är det den här formationen som hjälper mig. Där då. Men vad är det för touch? Du är så fattig. Kan vi se? Men han håller ju mig, domaren. Bara för jag är Zlatan. Det är klart att jag inte stoppar. Men han håller mig istället. Fuskar. Det var det sämsta jag har sett, domaren. Blind som en fågel. I och för sig fåglar är lite blinda. De ser ju bättre än dig på Ultimate Team. Vet ni? Kan ni säga det? Ja, gå ut. Spring ut. Hej då. Kom igen. Jag känner att vi har liksom den här matchen. Men vi har egentligen inte skapat så mycket. Det man kollar på statsen. Kom igen nu. Jag ringer CDMs här. De sover. Det är bra. Det är Koulibaly. Så mycket jag gillar dig alltså. Det är bra, Sandro. Det är därför vi köpte dig här. Vad är Alexandro här uppe? Vad sysslar du med? Oh my days. Alltså mina... Jag har lagt dem på stay back while attacking, men det känns inte som de står på sina positioner. Hur ska jag... Jag kan inte spela om ni inte är där. Kolla, det står Sweden där. Jag vill ändra det. Hur ändrar man det där? Jag försökte göra det. Såklart lägger in Traore. Han lägger nog in fler. Han la in 3 spelare för vad jag förstår. Nu är det en kontringsläge. Risk för det.
Hallå, det måste ju finnas någon som är med. Åh, tack och lov att han missade. Det hade varit det sämsta alltså. Han lägger in en spelare och så gör de mål direkt. Ja, det hade varit surt. Ah, jag har lyft min Koulibaly. Ah, nej! Ah! Hohoho! Vilken tur jag har! Kan vi behålla den turen? 89:e minuten. Alltså, vi får inte släppa in nu. Snälla EA. Där vill jag! Åh, yes! Ni fattar inte hur koncentrerad jag var! Och jag chansade! Jag chansade där, alla ultra defensiv. Yes, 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 yes! Fy vad nice! Ja, det kanske ger mig tur. Uff, jag har knappt haft någonting i andra halvlek och så gör vi det där. Varenda match är viktig i Division 3. Jag vill liksom stanna här i Division 3. Jag vill inte ner. Jag är nöjd med laget. Jag tycker bara vi hoppar in i andra matchen så kör vi. Och det är ett massa hybrider, massa konstiga spelare hit och dit. Det känns som att han har hela sitt lag här uppe. Han pressar väldigt högt upp. Det kanske jag kan utnyttja. Åh, det där måste vi bryta! Åh, snyggt pass, Donnarumma. Bra, bra. Han ska inte få göra någonting. Vi kallas bussen, för vi släpper inte in något. Jag har den. Läser dig. Han pressar på, han är sur. Hej, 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 hej. Genom gult. Det är snyggt där. Kanske chansar och lägger in den. Kanske är bra. Lägg in den. Hur kan vi missa? Ja, det går in på något sätt. Ser ni varför man gör inlägg? När man inte vet vad man ska göra. Jag lägger in den. Så grisar vi in bollen så där. Det är så man ska göra. Och sen så har jag ju en bra spelare för att nicka bollen. Alltså Zlatan, inte Mertens. Det är inte Mertens jag är inlägg för. Vi behöver CDM så här, va? Alla min CDM. Åh, gå hem, gå och lägg dig. Dybala! Men vad gör du? Jag skottfintades. Åh, vad är det här för touch, Dybala? Åh, dåligt gjort av er. Alla er faktiskt. Bra. Inte till han. Kolla vilken dålig pass. Det kommer leda till ett mål, jag lovar. Alltså jag blir så trött. Den passen var ju till Eriksen. Ja, det är Kylin som springer ut på den. Ja, du får springa tillbaka. Det är hela laget är så lat. Oj, vilken Milan är jag? Ja, jag är på höger sida. Åh, så snyggt spelat! 2-0 och det var... Ja, vem var det som gjorde mål? Var det Dybala? Det var Mertens. Jag sköt med högerfoten. Jag var rädd att... jag trodde jag hade Dybala. Så tar vi ut Ramos här så att han inte är i straffområdet längre. Ah! Han bröt ändå bollen, eller? Vad blev det? Frispark? Blir det straff? Det är straff! Oh my days! Hur har jag... Jag vet inte varför. Var det okej? Vi gör en riktig kylig straff här. Jag tror jag tog i för mycket. My day, han räddade sönder den. Förtjänar kanske inte den straffen, men okej. Fint spelat! Fint spelat! Men vri dig! Åh, jag vet inte hur den gick igenom. Jag ville att han skulle vinkla ut på sin högra sida och liksom... Jag ville finessa runt målvakten. Men han gick bara rätt rakt mot målvakten. Mitt motto är vi försvarar inte. Förutom vi är på våran planhalva. Vi kan sitta och leka där för evigt. Men nu kommer jag... Nej! Missade jag den. Nej, jag kan inte få medalj. Jag tryckte, jag tror säkert 6 gånger. Ja, men ni... Åh, EA bjöd på det där. Jag tryckte 6 gånger, försökte byta med min spak för att få Vidal. Han stack. Han kanske inte pallar. Han bara, va, hur kunde jag inte sätta mål? Nej, jag hoppas det här räknas. Hoppas inte de har något sånt här konstigt fusk. Så att liksom inte räknas. Och i denna matchen är det alltså Mertens med 3 mål. 10,0 i match rating. Så ska det se ut, Mertens. Därför vi köpte dig. Och där får vi mer points. Yay! Och vi får mer skill rating där. Det är ju fantastiskt bra. Vi måste behålla, försöka behålla oss i liksom minst Division 3.
Vi är på rank 5 i alla fall, så det var nice. Jag vet inte om jag hinner spela en tredje idag. Men vad får vi i alla fall? Vi får Jumbo Premium och 6500. Om vi hade kommit silver där, då hade vi fått 25000! Jag vill så gärna komma upp dit. Nej, men vi har sagt att jag tror i alla fall för facecam, jag kommer spela en del matcher utan facecam, för att ibland måste jag spela kanske vissa tider där man inte ska skrika. Övriga matcher kommer jag spela med facecam. Utan facecam. Så ja, jag vet inte, den kanske refreshar rewards om jag inte hinner spela idag. Men hur som helst, enjoy the rest of the video. Glöm inte skriva kommentarer. Ska vi köpa in Gomez eller inte istället för Eriksen här? Ni väljer. Välkomna då till fortsatt post-commentary. Vi har nu sett Christian live med facecam, och den här sista två matcherna som jag kommer spela i Division 3 kommer att vara utan facecam då, utan det kommer vara post-commentary. Här kan ni se, vi fick Emre Can, och jag hade kollat faktiskt till honom. Och jag var väldigt glad att jag fick honom, för han såg riktigt beast ut faktiskt. Så jag vill gärna prova honom, eller i framtiden när jag bygger ett tysk lag. Och ni ser att jag fick mina rewards där från squad battles. Jag fick tyvärr ingen super bra. Här fick vi någon från Atletico Madrid. 85 rated Kåke, eller vad man, hur man uttalar hans namn, jag vet inte. Men han kan ju användas till squad battles, så det är ju bara bra att han är hög rated. Xavi Martinez från Bayern München, men det var inte mer än så. Sen har vi det här laget, vi har inte ändrat någonting. Vi möter denna spelaren som har Kevin De Bruyne bland annat. Och han börjar matchen bra. Oj, nu piper min telefon här, får mjuta den. Och han börjar som sagt matchen bra. Han är den som har mest match, liksom flest chanser. Men vi ser Koulibaly, min mittback, är riktigt monster där i liksom försvaret. Det gör att vi kontrar. Bollen kommer till Dybala, vänsterfoten in i bortre stolpen. Och liksom, det är ingen chans. Vi tar hem ändå första målet för denna matchen, när vi ändå haft problem i början. Och Mertens går förbi alla här. Tyvärr kommer inte den bollen in förbi målvakten. Kevin De Bruyne med ett riktigt bra läge där. Han satte inte den. Och sen fattar jag inte riktigt här hur han fick en straff. Riktigt märkligt. Jag har ingen aning vad Kielin gjorde att det blev en straff. Men det fick han. Och ja, det blir ett väldigt tråkigt. Särskilt när det känns så oförtjänt. Men that's life and that's FIFA. Vi ser Koulibaly där återigen riktigt bra. Alltså han är så grym mittfältare, han är så grym mittback. Så om ni har ett italienskt lag, ni måste ha honom i ert lag. Och ni kan se det här, riktigt bra skott, långskott från Vidal, men tyvärr går inte den in. Återigen Koulibaly, ni ser det, han som köttar folk. Och håller oss fortfarande kvar vid liv i denna matchen, 1-1 står det. Mertens gör det riktigt bra här med en touch som gör att han blir fri. Denna gången gör han inga problem, bryter in på sin högerfot och så sätter han dit den. 2-1 leder vi, inga som helst problem. Kielin här, bra brytning, han får ändå bollen på något sätt. Koulibaly täcker, Kevin De Bruyne lyckas inte sätta dit den, så han får ändå en hörna. Och ingen annan än Van Dijk såklart sätter dit den. Ja, riktigt störande att ha Van Dijk. Eller i alla fall spela mot honom. Och sen har vi Chiellini som får exakt samma chans som däremot missar. Ah, vilken skillnad det är på försvarare från försvarare. Jag tycker inte faktiskt Chiellini har varit den bästa, eller liksom en riktigt bra mittback. Men Koulibaly har varit ett monster. Och vi ser samarbete mellan Zlatan och Mertens. Den är riktigt, riktigt bra. Zlatan sätter dit det där avgörande målet i 88:e minuten. Det gör att vi vinner med 3-2. Riktigt, riktigt bra. Och jag är bara så glad att vi får vinster i Division 3, så att vi håller oss kvar där. Vi får massa coins om vi vinner ordentligt. Och vi håller fortfarande oss i rank 5, så vi behöver vinna den sista matchen om vi ska kunna komma upp till rank 4, silver i alla fall. Och vi börjar matchen den 15:e minuten här med riktigt bra läge. Jag fattar inte hur Mertens inte kunde sätta den. Väldigt segt, men han får ett bra läge här. Jag lyckades inte försvara ordentligt, men min målvakt Donnarumma var på G. Det gör att det står fortfarande 0-0. Men inte länge till, för Dybala spelar fint där på kanten, lägger in till Zlatan som gör det 1-0. Och här kan vi se Chiellini som visar styrka, men han läste mig och springer runt Chiellini, snor bollen och sen skjuter. Och sen såklart är det ingen annan än Koulibaly som står i vägen. Och ni ser, alltså han går igenom folk. Han är så himla stark, så himla bra. Riktigt nöjd med det köpet. Och ja, han räddar så många mål från mig. Och vi ser Zlatan återigen tillsammans med Mertens som skapar kaos i motståndarens straffområde. Mertens här försöker med hans vänsterfot, men den gick inte igenom tyvärr.
Men det spelar ingen roll för vi vinner ändå denna matchen med 2-0. Och det gör att vi fick massa points för att kunna kvala in för Champions. Vi håller oss kvar med fler points i Division 3. Och det gör att vi hoppar upp i rank 4 i silver. Så det är fantastiskt, fantastiskt bra. Jag är riktigt nöjd med mitt spel. Och ja, jag kollar igenom lite här vad man kan få för rewards. Man kan ju välja mycket pengar. Man kan välja packs. Jag vet inte, vad är det som är bäst egentligen? Jag tror i början jag kommer nog välja packs. Men vad hade ni valt om ni varit i samma sits? Ska ni välja untradable packs, vanliga packs eller pengar? Skriv gärna i kommentarerna så att jag vet vad det är ni brukar välja. Och ja, det var allt för den här episoden. Jag ser fram emot nästa episod. Jag tycker det är väldigt kul. Jag hoppas ni också tycker att det är lika kul som mig. Ni får jättegärna lämna en like, för det hjälper mig och det hjälper kanalen. Sprid gärna den här videon hos någon annan som ni tror skulle tycka om FIFA. Och så hoppas jag att vi syns i nästa video. Ha det gott allihopa.